Jag heter Alex. Jag heter Oskar. Jag vet inte, vi intervjuade Torsten Påsson. Som är arkitekt på Gnotning. För arkitekter? Ja. Ja. Hörru, man kan väl säga att de flesta, så tidigare så satt ju de flesta i egna kontorsrum. Medan arkitekter av någon anledning oftast har suttit i landskap. Mm. Av någon anledning som, ja, det bara varit så. Och det gör vi också nu, va? Och det är klart arbetsmiljön. När man säger rent fysiskt så är det väl okej. Ja, alltså det är, de flesta följer avtal och då har de arkitektförbundet sagt att det är någonting, jag kommer inte ihåg, det är 1981 timmar om året man ska jobba. Annars är det ju upp till varje arbetsgivare, men normalt är det 8-5 varje dag. Och arkitekterna brukar vara lite sega, så de kommer vid 9 och sitter lite senare. Det brukar alla skoja om. Arkitekterna går och äter lunch betydligt senare, ingenjörerna går vid 11 och arkitekterna går vid 12. De kommer lite senare, va? Ja, det går ju i vågor, och man kan säga att arkitekterna är de som drabbas först när det börjar gå dåligt i byggsvängen. För det är arkitekterna som kommer in först och börjar rita det första, sen kommer övriga konsulter in och sen kommer byggarna in. Va? Mm. Så att när det börjar gå dåligt så drabbas arkitekterna först, och när det börjar gå bra igen så gynnas arkitekterna. Va? Och just nu, har du, alltså det är ju väldigt olika, just nu är det otroligt mycket sådana här anläggningsarbeten, och där är det inte så mycket arkitekter inblandade egentligen. Alltså alla vägar och järnvägar som byggs. Ja. Det byggs ju inte så hemskt mycket bostäder och kontor nu. Men jag tycker alltså för våran del så känns det rätt så bra, det rullar på. Man kan säga att det finns två typer av, ja det finns ju fler typer du får uppdrag, va? Men det finns i princip två typer av uppdrag som man får. Det ena är från de offentliga, alltså från kommuner, landsting och staten. Och de måste följa en viss upphandlingsregel. De måste fråga öppet. Alla som vill får svara i princip. Och så ska de ha en utvärderingsmall som talar om att om du uppfyller de här kraven och har ett bra pris så får du jobbet. Mm. Och då är det, visar sig ofta, så är det priset som är avgörande. Det är liksom det mest konkreta man kan ta på. Ja. Och då kan man säga, då är konkurrensen ganska hård på det. Sen om du kommer in på den privata sidan, då har ju då beställarna där en helt annan möjlighet. De kan ju tycka att du är en jäkla bra arkitekt, jag vill ha dig. Ja. Och så tar de dig, och då har du, kan du ha lite friare händer att ta betalt. Men ja, de vet ju också ungefär vad det kostar. Jag menar, de har ju haft andra arkitekter. Sen skulle vi tro att man skär inte guld med täljkniv idag direkt, det gör man inte. Nej.